Alla frisborg som är, welcome to ett hotellrum i Helsingborg. Nu så ska jag och Jimmy gå ner och käka frukost. Vi är på Tubcon i Helsingborg. Yay! Och nu så ska vi hämta... Hur ska du strypa med? Det är mordförsök. Ja, nu ska jag hämta vittnen. Jag har försökt av mina vittnen här idag. Så att det här kommer också bli en dubbelvlogg. Så ni kommer följa med idag lite under Tubcon. Och sen så ska ni även följa med backstage på 100% vaken. Va? Nej, det vet inte. Nu hörni, nu ska jag och Cammy gå och hämta våra små VIP-vinnare. Ja. Nu ska jag, Cammy och VIP-vinnarna gå in och kika runt lite. Vi ska visa dem runt hur det ser ut backstage och allting. Och det får man om man är VIP-vinnare, så man får koll på folks Instagram, för då kan man vinna sådana saker. Och här är arenan. Inte så mycket folk än, men det kommer. Så, nu ska vi ta en gruppbild med VIP-vinnarna. Så ni får stå här på golvet så länge. Ja, vad fan. Kommer ju inte kunna skämma hem. Snälla, kan du försöka någon gång på riktigt att skämma hem? Ja, försök ju nu. Jag kan göra det åt. Ja, men med någon mask eller något. Uppdrag skrämma Cammy någon gång, I promise. It will happen. Du får inte jag... Oh my god, sluta! Jag får panik. Ippa Daniel Lumpa, ja! Jävla snuskkärring. Fy fan. Nej, jag har inte ens någon. Får jag nipa på din rumpa? Jävlar, det är lite ass här. Felicia. Får jag nipa på din rumpa? Oh my god, you're so cute! Nu ska Thomas och jag in på vår första meet and greet. Hitåt. Oh my god, so many people. Vad cute. Var ska vi? Så, Thomas och jag är klara med vår första meet and greet. Och vi har fått en hel del saker. Kolla vilken som är här. Ja, då har ni träffat förut. Ja, ja. Och nu ska vi andas, äta mat, sen på igen. Så, nu är vi på hotellet. Ni vet ju hur såna här events går till. Så att jag tänkte så här: nej, nu får ni hänga med till hotellet istället. Nu ska vi ner i lobbyn. Och kommer ni ihåg Gustav från Malta? Han kommer hit och vi ska träffa honom, så det blir skitnice. Sen får vi se vad allting tar oss. Men imorgon ska ni också få följa med till 100% vaken. Hola! Nej, hela facet alltså. Kolla vem som är här i svensk miljö. Hello. Kan ni vara skitungen? Ung jävel. Hej. Nu ska vi bara sitta här och hänga. Så att vi ses sen, I'm tired. Daniel. Hallå. Åh, jag vill jättegärna ha. Den var horans vårt fälla chips.
Åh, det bara trycktes ner av allt vatten. Fy fan. Åh jävlar, vilken smickrande vinkel. Hello there. Det är dagen efter och Felicia somnade igår, men nu är vi på SVT. Ja! Vi har precis ätit sushi. Bea är fortfarande inte klar 100 år senare. Hon tar en timme på sig, men jag tar 5 minuter på sig. Det var gott. Jag dör. Vi har precis kommit hit och snart så ska vi inte snart ska vi inte in i studion. Vi ska bli sminkade. Vi ska in och kika i studion lite innan. Ja. Oh my god, jag dör. Den där är verkligen superläskig. Den här, ursäkta Felicia Bergström. Jäklar vad kameran. Ja, jag känner mig inte alls iakttagen. Om den där dockan börjar röra på sig. Nej, då kommer jag, då går jag. Då blir det blött. Det kanske är dockan just nu. Nej. Fy fan vad creepy. Men det står den, men det är bara att de här kameran går att vinka såhär. Nu är du bra med dig. Det är nästan. Och hallå här... allihopa, vilken tittar man i? Det är så många olika kameror, vi vet inte vart vi ska vinka. Jag tror att det är där. Ja. Ja. Nu är vi inne i studion. Live! Ändå lite. Och där är en kamera. Det här skrämmer mig jättemycket. Ja, alltså det där babysen, what the fuck. Okej, är det någon som känner sig manad till att börja? Men vadå, får man inte veta vad man äter? Nej. Jag börjar. Och vad mycket du tog. Det är typ det godaste som finns. Klid. Och ja, jag svalde det. Vad var det då? Är det typ ost? Nej, är det typ så här. Ja. Ja, det var det. Alltså, vi... Nej, vänta. Nej. Jag badat i det här. Daniel. Okej, Lisa, nu kör vi. Nej. Du är med. Nej, men nu är jag jätterädd. Det är ingenting som är levande och kryp, va? Nej, jag lovar, det är inget. Lova mig det. Vad tror du jag badar med grodyngel? Vad är levande och kryp. Nej, liksom ingen grodyngel det här. Men vänta, det är inte tvål eller något? Nej, nej. Kan jag dö av det? Nej. Felicia, go for it. Mm. Okej, förlåt. Nej. Felicia. Åh gud, vad jättestarkt. Var det också tabasco? Nej, balsamico. Ja, säg slutklämmen. Vinäger, ja! Vinäger. Nu vill jag säga att ni ska prenumerera på Felicia, för hon är underbar och bäst och hennes skratt är goals. Oh, okay. Så hörni, nu är vi här inne och Jimmy ska få sitt ben gipsat. Okay, ja. Nu ska ni få se. Eller? Här är då doktor Anna. Doktor Anna. Ja, hon är en av Sveriges sämsta doktorer någonsin. Oj, känns det tryggt Jimmy? Jag hjälper sen. Är det någon som har brutit någonting någon gång? Gips är fint. Ja, ah, det var intro. Gips är bra. Gips är bra. Ska vi hoppa tillsammans? Ha. Hallå varannan mening. Okay. Gips är fint. Och gips är bra. Och Jimmy Star. Ska få det idag. Klockan blir 12 sen och då kanske han får ta bort det för imorgon. Fy fan, det där räknas inte. Oj, vilken dålig, jag känner det själv. Hörrni, vi har fått pizza. Kolla. Oh, so good. Wow. Och Bea, det här känns väldigt ostadigt. Vill du? Det där är jätteostadigt. Nej, lita på mig. Ät den med oss. Och bakom oss här har vi Jonas. Läskiga Jonas. Så hörrni, Jimmy och jag har tagit en liten snabb paus. Vi ska springa och kissa. Precis nu så gjorde vi, heter det såhär, krokimålning eller någonting. Kom in en naken person. Kroki. Kom in en naken person som vi målade av. Allt det här kan ni se efterhand så att jag länkar var ni hittade här nere. Det var så jäkla häftigt. Men nu måste vi in på toaletten fort som FN. Gud vad läskigt det här ser ut. Och sen ska vi in i studion igen så inte ni missar något där. Ja, okej, de ska komma till oss. Hej, hej. Vad söta ni är. Stanna inte på er. Nej, du vill komma ut. Emil vill komma ut. Jag vill hålla i den där. Felicia, jag måste dela med dig. Oj, Elisa är lite glad. Får den kissa på mig? Eller är det bara för att den vill sitta? Hoppas den kissa på dig. Nej, den sitter bara där. Söt. Är du världens sötaste? Är du världens sötaste? Får vi ta hem dem? Snälla, får vi ta hem dem? Vänta, vi ser om den vill leka. Kom. Nej, jag går inte. Nej.
Nej, nej, nej. Varför är alla bea för? Vad vill ni här med? Åh, oh, herregud. Johannes är inne hos oss nu. Hola. Nu ska vi köra vloggquiz, tror jag. Mm. Yes, bitch. Nej, men jag orkar inte. Vad gör man med den här? Alltså, det är viktigt så här. Jag kommer läsa frågorna för er. Vilken vloggare börjar sin karriär med att hoppa av universitetet och börja jobba i en korvkiosk? Av oss. PewDiePie. Nej! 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 Olla gick sönder! Statyn! Vi har en Instagram! Jag hade sett en häst i den tiden förut. Statyn gick sönder! Min tid gick sönder! Så mycket som händer känner jag. Aj, vänta, vänta, vänta! Daniel, kan du ta bort armarna? Nej, det gör mer. Okay. Det gör mer ont om du gör så. Okej, okay, jag gör det. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Au! Åh, aj! Aj! Åh, gud! Happy days! Happy days! Happy days! Det är klart! Kolla, jag ser ut! Ni fick följa med en del backstage och från min synvinkel i alla fall från kameran. Jag hoppas att ni gillar den här videon och gillar den här för fler dubbelvloggar, jag vet inte. Puss, love you. Och just det, vill ni se allt det här efterhand så länkar jag det. Love you, bye!